min sexualitet. Och enligt evolutionen är det mannens natur att erövra kvinnor. Ja, men vad händer med kvinnan då? Att vikingar, kvinnor, krigar i vilken jävla bok står det? Jag kan ge dig argument för vad som helst. Slå din fruva otrogen, ta era fruva som droger. Det finns argument för allt. Din manlighet finns bara hos dig. Din manlighet förstärks direkt av mig. Din utbildning kallas öron, kallas medmänsklighet. Lever du ditt liv utan att lyssna, utan att lära, då är du död och kunnig. Jag kan ge dig allt för vad som helst. Slå din fruva otrogen, ta mera fruva så tråkig. Det finns argument för allt. Yeah.
dagar där.